Tjena allesammans, jag vill önska välkommen till sinne. en helt ny video! Och jag ber jätte, alltså först och främst, förlåt för förra videon. Jag vet fan inte vad som hände. Alltså jag har ingen aning för att jag har ljud på den ljudfilen på min dator. Eh, ljudfilen som jag la, la upp, jag tar till testat, jag tog bort den och la upp den igen. Eh, men... Jag, jag kan inte förstå varför den inte får något ljud på youtube Jag fattar inte för den har... Okej, okay, vi tar nästa utgång Vi har ljud, eh, mitt mikrofonljud på min fil som jag har på mitt skrivbord på min dator Så skulle jag klicka på den filen nu så har den ljud Varför jag inte fått ljud tidigare? Vet jag inte Eller är ni när jag det vet jag inte, jag har ingen aning Jag fattar nära men <laughs> i alla fall Det enda jag, jag babblar bara en massa i den här videon Det är jävligt synd bara det, för att... Eh, ja, men vi besökte i alla fall Vallant Och eh, testade kasinot litegrann, oh! eh, så, alltså, Härligt um, ja Kommer jag av med det lite vi besökte Balant lite, gick runt där och visade lite sådär va. Uh, ja, jag kommer inte riktigt ihåg allt jag babblade om va, men det var i princip det jag försökte med och jag för försökte resa i neder, men det gick ju inte heller så jäkla bra som ni kanske såg. Uh, jag antar att de flesta inte har sett videon eftersom att det inte är något ljud och liksom är det inte ens något ljud när du klickar in på videon du känns det ganska meh och sitta och kolla på den videon, det kan jag förstå. Så att jag, jag ska försöka, jag säger det i den här videon nu. Att jag ska försöka eh, fixa ljud eh, och ladda upp den och då kommer jag skriva att eh, det, alltså det, den kommer säkert komma ut alltså då att jag tar bort den gamla och lägger ut den igen. Eh, om jag, har fått, liksom, jag får ju testa så lite grann va. Eh, tills det kom, kommer lite ljud. Eh, och I så fall kommer ju det ligga i listan att trian avsnitt tre, för detta är avsnitt tre, kommer ut innan eller efter eh, avsnitt två så avsnitt två kommer ju komma upp senare då med ljud om jag får det att, eh, alltså får det att fixas. För liksom ljud är ju fan uppenbart om man vill ha. Jag fattar ingenting, jag har ju ljud på filen på datorn. Jag, jag får äventyra med det där. Jag är inte jättehaj på det där varför det blev så men... Eller varför filen har mikrofonljud. Den har mikrofonljud och bakgrundsljud. Den har båda delar men mikrofonljudet försvann. Men jag testar en annan grej nu. För i OBS kan man gå in på avancerade... Ja, det Så kan man gå in där och bocka i. Liksom, om jag vill spela in mikrofonljudet i en fil och jag vill spela in bakgrundsljudet i en fil. Så att, hade jag slängt in det i en redigeringsprogram så kan jag redigera två olika spår. Men som jag fattar det. Jag är inte jätteduktig på just sånt där va. Men nu har jag klickat i så att blir det en ljudfil så kommer de ligga i samma ljudfil. Uh, och det är negativt, positivt, positivt min del för då är det garanterat att jag får ljud uh, för att mikrofonljudet kommer komma med i vilket av de två spåren det än blir <laughs> det är där det har blivit fel om någon på något konstigt sätt jag förstår inte hur bara när jag lägger ut det på youtube att ena spåret försvinner jag ja, ja. Ja, jag kan inte jättemycket av sånt där va. Ja men.. Ska vi se, nu fick jag ett avbrott här. Det var min kära mobil som plingade och då är det fruktansvärt viktigt när man spelar in. Fruktansvärt viktigt. <laughs> I alla fall, här berättar jag också att jag håller på att bygga. Jag kom av mig med det här för jag har inte haft tillräckligt med trä och ja, alltså Det där tog ju jättemycket trä, det tog ju väldigt mycket stockar ifrån mig och även detta, väldigt mycket stock. Det är lite mer vanligt trä nu eh, men detta var det ju väldigt lite, väldigt lite vanligt trä. Eh, som att det var bara till självaste det här på sidorna som var vanligt trä. Det andra var ju bara stock typ. Så att det var väldigt mycket stock jag använder mig, så att jag försöker förgäves... Nej, inte förgäves, men förtvivlat samla ihop den här träningen då. Och Det är typ det jag gör just nu på servern. Det, det tar ganska lång tid att samla ihop och som ni ser den här gången är vi faktiskt ett gäng på servern som spelar. Det är inte fullt så många som det har varit men det är nog en del liksom ehm um, jag kanske i framtiden jag får se kanske bygger i Omega jag KANSKE lovar ingenting jag ser ser ni det? aj vad fan! vem är det? ah ja, men vad fan är jäkla alexander ja, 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 skit i honom han är oviktig um, jag vet inte han kanske bygger här omkring jag har ingen aning vart han bygger eller vad han ens gör i i Eltron men... Uh, men vad gör han? Lämna mig i fred! Uh, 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 uh. Så nu har jag slagit honom. Yeah, ta ut mina aggressioner. Men ta inte mitt trä! Fuck. Fan lämna mig i fred Nej <laughs> jag Det blir såhär när man är i en enstöring. Jag, spelar, jag, jag bygger ju i princip nästan själv i hela staden här Nu vet inte jag om han kanske har börjat bygga i staden, ingen aning Jag tror Feta, en spelare på servern och en av ledarna på servern bygger också här tror jag Det är jag, Feta och Gustav tror jag det är Däremot spelar inte Gustav så mycket men Snälla lämna mig fred Ska vi se mm. Nu kommer jag av mig igen men jag tror det i alla fall. Jag vet inte riktigt vad han gör här. Uh -huh. Han tog upp lite trä av mig till den. Uh -huh. Okej. Okay. Uh, ja, men i alla fall. Uh, jag kanske bygger i uh, Valant. Jag kanske bygger i uh, Omega. Jag vet inte exakt om jag ska göra det. Och, Men vad är det som försiggår egentligen? Ja, men vad fan! Jävla, det här är vem man vill lilla ja, jag ville liksom skjuta bredvid ja det är okej okay. så äh, äh, det som är rött i alla fall kan jag förklara det har jag inte förklarat äh, det, det röda texten där det är så kallade staffs eller ledare kallar det vad ni vill det är liksom ja, de som sköter lite mer, det är inte direkt någon att de är några jävla äh, Nissa som bestämmer allt och allting va, det är demokrati alltså, det är inte direkt att äh... nej, men det är det är liksom, kirro eller ägaren av servern tror jag just nu äh, och så är det, de röda skulle man väl kunna kalla han för medhjälpare då, vad fan fick jag äh, mm som hjälper honom hålla ordning och reda du vet såhär märkvärdigare än så är det inte Ja just det, kirro har börjat, han, jag berättade sist att han byggde i omega tror jag, men jag fick höra att han att han bygger i valant mycket nu, och det är ju kul och eftersom att alla på servern i princip bygger i valant så funderar jag på att bygga någonting där, alltså att jag har något ställe där Uh, men sen bygger uh, Sa uh, Saila uh, som ni ser. Um, vet du om det finns något hopp med det? No Oj, kapst nope. uh, Han frågar till sila. länten uh. um fast ledarna tog allt ah, ja ja okej okay. ah. eh Nektor, som de nämnde där är en bannad eh, spelare och det är lite oklart eh, vad som händer med eh, grejerna som tillhör en bannad person eh, de håller på de, de, de måste du vara här konstant i närheten av mig han är en sån man brukar kalla för eh, Ehm... Um, vad var det nu? Missantrop är när man är hatar män hatare Medans Filantrop är människoälskare Men kan du sluta somna upp i tröjan din jävel asså! Jävla fan asså! Alltså. Ah, ja, okej, okay, Äh. Uh, de som tittar på klipporna får ju gärna kommentera liksom så här, vad ni vill se. Det är inte jättemycket att se liksom så sätt, men liksom vill ni se när jag bygger? Vissa kanske bara vill liksom se när jag liksom vad jag har att säga. Vissa kanske, till exempel de här har jag inte dekorerat överhuvudtaget. De är bara uppbyggda. Så de skulle jag kunna försöka designa och så om ni vill se när jag gör det. På något snyggt sätt. Jag är ingen designer på något sätt utan, eller om ni vill se när jag bara bygger hus liksom eh, kan jag göra om jag vill, eh, oj, aj eh, och sådär va eh, ni kanske tycker, men fan vad tråkigt det är att bara titta när han samlar trä liksom det, det kan väl hålla med samtidigt va men det är typ det jag gör nu i principen så att ni får allt, man behöver lite trä för att kunna bygga olika grejer Speciellt här runt omkring för det är liksom i princip förutom det. Det är i princip trä, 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 trä. Det är liksom mycket trä till mycket saker. Så det blir typ, det blir typ så. ja Men äh, jag tackar och bockar för idag i alla fall. Det ska inte bli äh, svinlånga avsnitt. Tänker jag i alla fall. Jag har inte ställt någon timer så jag har ingen aning. men jag får tacka för mig ändå och så får vi synas i nästa video. Men jag ska försöka fixa det här med förra videon. Eh, se om jag får det löst på något jävla vänster. Jag vet inte riktigt hur dock. Eftersom att det är... Ni kanske har något bra tips om någon mer som varit med om något liknande. Inte vet jag. Kanske möjligt. Eh, I alla fall, tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte tumma upp, dela vidare till någon kompis kanske och bara åh oh shit Hugo han gör youtube igen. Titta på honom liksom. Ja. Här finns jag i alla fall. Mm. Tack så jättemycket, ha det gött. hej.